Goal! Det är väldigt gott. Har ni ätit kräftor förut? Nej, pappa först, låter mig inte gå till vattnet. För tänk om jag drunknar. Den här är bra. Ja. Nu leker laxen, nu blommar häggen. Nu lyfter taxen sitt ben mot väggen. Goal! Har du sett min kräfta? Har du sett min kräfta? Den är... Där! Ah! Ah!